Ja, men det betyder jättemycket att få ett stipendium, liksom. Alltså att man blir, men att folk märker det man gör, liksom, och så. Framförallt som tjej i fotbollen så är det inte alls lika mycket att vi får bli uppmärksamma då, så lika mycket. Och jättebra, ja, alltså möjlighet till framtiden och så. Fortsätta utvecklas i Linköping och förhoppningsvis ta en plats i Allsvenskan så om några år.